Rest in peace lilla syster, du finns i våra hjärtan. Och jag önskade att någon kunde bota denna smärta. För när ingen ser och när ingen hör, så sitter jag och storgråter själv i ett hörn. Det är så jävla sjukt att du bara försvann. Jag ville bli den bästa brorsan, ja jag ville bli han som du alltid kunde prata med när du mått skit. Så varför är du kvar i himlen? Kan du snälla komma hit? För jag saknar dig och jag behöver dig. Jag hade gjort allting i världen endast för att träffa dig. Du har gett mig styrka men även gett mig tårar. Tanken av att du är borta ger mig kalla kårar. Men jag antar att jag måste gå vidare. Men det är svårt, kan ni känna medlidande? Men nu måste jag ta ett farväl. Hej då min syster, vi ses i en annan värld.